Det brukar ju sägas att Per Albin Hansson skapade folkhemmet, att Ingvar Kamprad möblerade det och Erling Persson klädde det. Han heter Erling Persson och skapade världsföretaget H&M. Han föddes 1917 i en köpmannafamilj, så någonstans hade han väl säljandet i blodet. Hans pappa hade en charkuteributik utanför Västerås, där Erling började jobba som springpojke när han var 14. Han gick i skolan i 7 år. Det var det obligatoriska, men inte mer. Han åkte till Stockholm med 200 kronor på fickan och prövade lyckan i diverse branscher. Han började försöka sälja ostar, husgeråd och städartiklar. Och sen fastnade han för pennor. Företaget Pennspecialisten gick så bra att Erling fick namnet Penn Persson och kunde finansiera en USA-resa. Här har vi alltså julstjärnan Tindra Kristall, och det är en av Erling Perssons tidigaste försäljningsframgångar. Den gjorde succé i Sverige och han lyckades till och med sälja in ett ganska stort parti under sin USA-resa till varuhuset Jordan Marsh i Boston. Men USA-framgången blev kortvarig. De amerikanska brandskyddsmyndigheterna hade ställt ökade krav på stjärnans säkerhet och att materialet inte skulle vara brandfarligt, så det var krav han inte kunde möta tyvärr. När han kom hem så tog han väl nya tag och öppnade en liten klädbutik på Stora gatan i Västerås. The rest is history, eller vad man säger. I en vanlig bokföringsbok klistrade Erling Persson eller någon medhjälpare in annonser och artiklar om den nya butiken. Erling Persson hade egentligen inga speciella kunskaper om mode eller kläder i sig. Han var mer en skicklig entreprenör och en handelsman, och han visste vad kunden ville ha. Han hade bara en magkänsla för vad som funkade och vad som inte funkade. Och han såg också till att just köpa stora mängder, sälja billigt, sälja fort. Inte sitta på dyra lager eller något sånt där, utan det skulle vara rullians hela tiden. Och gärna stora inköp, men sälja billigt och inga lager. Ganska snart öppnade han fler hennesbutiker, först i Uppsala och sen på Kungsgatan i Stockholm. Det tog mer än 25 år innan de blev aktiebolag, och det tog mer än 50 år innan de etablerade sig på den amerikanska marknaden. Så jag tror att de kan nog ta det säkra för det osäkra och göra försiktiga men strategiskt bevisligen korrekta steg. 1965 köpte Erling Persson upp Maurits Widfors, en firma som sålde herrkläder. 1968 slogs det bolaget samman med Hennes, så Hennes blev Hennes och Maurits, som sen blev H&M. Nästa stora steg var att börja rita egna klädkollektioner. I mitten av 80-talet hade H&M 4-5 stycken egna kläddesigners och mönsterkonstruktörer. Så man nöjde sig inte längre med att bara köpa in färdiga plagg från utlandet, utan man hade liksom anspråk på design och liknande. Och 1987 fick man sin första designchef i Margareta van den Bosch, som hade varit engagerad i modescenen i Milano och bland annat undervisat på Beckmans designlinje. Man kan säga att från 1987 och framåt så har H&M på ett ganska snyggt sätt navigerat sig bort från den här lågstatusen som ofta följer med att man har låga priser och en lågprisbudgetprofil. Liksom. Så man kan väl säga att de har hittat den perfekta balansen mellan bredd och cred. En viktig del i H&Ms framgångssaga är ju att de alltid minutiöst noggranna med var de öppnar sina butiker. De säger att alltid bästa läge eller inget läge alls. Du hittar aldrig en H&M-butik i någon liten gränd eller någon avkrok någonstans, utan det är alltid relativa bästa läget som gäller. Så det är ingen slump att när de 2000 öppnar sin första butik i USA, då ligger den på Fifth Avenue, Manhattan, New York. Räknat i antalet butiker är H&M världens största klädkedja. Ändå är Erling Persson, som gick bort för några år sedan, märkligt okänd för de flesta av oss. Jag tror att handelsföretag, såvida att de överlever, har ju mer potential att synas ute på gatorna. Och det är ju det som är viktigt i vårt mediasamhälle idag, att man syns. Så arbetet från Erling Persson syns ju överallt idag.